Ja, Chris Olsson heter jag. Och jag har kommit någonstans nu då? Till Nannarp. Gården Bolet i Nannarp utanför Lidhult. Vi har precis gjort i ordning här ute i brygghuset. Någon vill bo lite enklare. Någon som inte kan gå upp på trappan och så vidare. Och när våra egna barn kommer hem så får de sova här ute. Det fattas lite detaljer i målningen och så. Mm. Men i stort sett. Och sen här om man vill kan man gå in här och baka bröd då. Och sen har vi ju det som en aktivitet då om man vill sova över här och baka. Så har vi haft sällskap som har kommit hit på eftermiddagen, hjälpt till att sätta degen och slå degen, och sen har vi ätit gott på kvällen och sen dagen efter så har vi bakat ut då. Och när vi åt frukost på dag två då så berättade ägaren för oss hur enkelt det var att man kan göra det utan att starta företag, alltså som privat uthyrning, om man får ha det i sitt eget hus och det är max 8 bäddar, så behöver man inte göra restaurang eller någonting sådant. Jaha, sa min bror då, att det här är väl någonting för er. Och sen hem och fundera, och sen öppnade vi. Och då har vi satsat på cyklister eftersom vi är glada amatörcyklister själva. Det här projektet med kommunerna runt Bolmen kom till, som sedermera då fick namnet Smålands sjörike. Just det. Som vi är glada för, så att alla, hela kommunerna är med. Hela sjöriket, bara, inte bara Bolmen. Då känner vi oss viktiga, vi som bor en bit från Bolmen också. Men Barmansleden, Sunneboturen och Unnen runt möts vid gamla stationshuset i Lidhult. Och det är väl en av de här som knyter ihop det med Unneryd, va? Hon heter hon Tina. Ja, precis. Just det. Tina och jag och Ellen på Strandhems Bed and Breakfast i Odensjö. Vi har jobbat fram den Unnen runt. Och i det här arbetet så har vi ju då insett att vi måste skylta upp de här turerna. Så att vi ansökte om pengar hos Lider, Linné. Ja. Och har precis blivit beviljade 55 000 kronor. För framtagande av skyltar. Och, skyltar. Ja, och det du nämnde innan, det här med att man måste ha någonstans att äta. Vi ska alltså anlägga 2 stycken nya grillplatser. Varav den ena ska vara på vår naturcamping på andra sidan. Vi vill ju utveckla det här och märka upp den så att vi kan marknadsföra den i hela landet och kanske även utanför Sverige. Här. Och då det som vi ska införskaffa, som vi har fått pengar till, det är ju då att anlägga en rejäl grill med cementring och ett bra galler. Vi ska ha cykelställ och vi ska ha ett rejält bord. Frukost och så bestämmer vi tiden. Och sen visar jag upp den här då. Det är så att förr i världen så bodde drängen här och det var så kallt så det snöade in. Nu är det bröllop här. Ja, vi hade bröllopsfest här med 103 sittande gäster. Det där, vet du. Det är extra bonus om man bor så här. Det blir gott ikväll. De har kanske hittat på gamla barnvallen. Där växer det bra. Ja.